Ja, vi känner honom som komiker och programledare bland annat från Melodifestivalen. Och nu är han också barnboksförfattare. Men snart så finner vi honom som Harry i Jönssonligan. Välkommen hit. Tusen tack. David Tusen Sundin. Tack. Du är verkligen mångsysslare. Ja, och när du säger så där, jag kommer ju ihåg att jag har gjort de där grejerna som du säger. Men det är ju väldigt spretigt, men också, det är det jag tycker är kul. Bakåt är det då reklamare och manusförfattare och så. Men vad jag förstod, var det så att det var en dröm det här med Jönssonligan? Ja, men verkligen. Det var, jag tror att om jag hade fått frågan att så här, du får vara med i en film och that's it, vad får du lov att vara? Då hade det nog blivit Jönssonligan. Hade du sagt Jönssonligan? Ja. Jag har sett det så mycket. Jag gillar liksom, ja, men hela den känslan och jag tycker att de är så himla fina. Men du, hur var det då när du blev kontaktad av regissören? Ja, det var lite en annorlunda process. För annars kan man ju tänka sig att liksom någon har tänkt på när man kommer och provfilmar och så kanske man får provfilma igen och sen så efter ett tag så ska någon bestämma sig och sådär. Men här var ju att jag fick gå på ett möte och sen så började då Thomas Alfredsson att berätta om att de skulle göra en ny Jönssonligan och det han var hade svårt att komma till sak och jag fick sitta där och bara ja. Vad tänkte du då att du... Nej, men och ibland har jag gjort misstaget att man liksom svävar iväg och jag säger oj, vad ska jag få göra nu? Händer det, ja, nu händer det. Och sen så visade det sig att det inte alls var så. Nej. Utan att de ville, och du kan väl bara ta en titt på det här manuset och se om det är någonting. Ja, så det. Så jag försökte verkligen att hålla det nere, men sen liksom en timme in så kände jag, varför har vi pratat så här länge om det inte är något liksom. Och sen så sa han då liksom, och vi vill att du spelar Harry. Och då var... Förr hette han ju Dynamit Harry, men det heter han inte längre, va? Nej, han har nog inte upptäckt dynamiten än. Det kanske är så det ligger till. Men man kommer känna igen jättemycket från de gamla Jönssonligan-filmerna. Men vissa grejer är lite nya. Som att karaktärerna är ju inte exakt de samma. Man gör ju inte liksom imitationer av dem. Så att det är, han heter Harry bara och har inte börjat med dynamit. Vi har några bilder, en trailer där man ser dig framförallt i slutet. Ja, vad mysigt. Mm. Mitt i Stockholm City. Den här tjocka gubben som är kvar på taket, skulle det vara jag eller? Självfallet. Varje skrapa mäter 72 meter över marken. Förutom skrapa nummer 3, hälften av skrapan är nedgrävd under marken. Där, längst nere, ligger Karelens hjärta. Ficklampan? Ja, du vill ju ha den. Ja, den. Lysande cykeln. Självklart. Jävla kväll! Vad fint. Det var det man hörde där på slutet. Ja, ja. Precis. Då är skillnaden sig vilken jävla kväll istället för vilken jävla smäll. Så det, man känner igen sig lite, men inte exakt samma. Och sen är det lite mer jämställd, va? Ja, men det skulle jag nog säga generellt. De andra har ju några år på nacken, de filmerna. Så Doris, som spelar Hedda Stiernstedt, hon är ju med i Jönssonligan. Ja. Fullvärdig medlem. Ja, hon är lika kriminell som de andra. Ja. Du, det här att han tar sig an det här som har gjort ganska allvarliga, mörka filmer. Och så är det ändå så att förväntan är ju att det här ska bli som den gamla filmen. Mm. Finns det en mörk botten också, skulle du säga? Nej, men inte. Nej, den är, alltså, någonstans, alltså, de är kriminella och han kanske fram, så kan man ju se att det är någon slags mörker. Men det är den här fantasiversionen av tjuvar, att man är liksom goda tjuvar, man gör brott som är okej och man har någon typ av tjuvheder liksom. Så att man får nog av de glasögonen på sig. Jag vet att du beskriver dig själv lite sådär som att Ja, det ordnar sig. Ja. Dagen, man tar det lite som det kommer. Det blir, du fastnar inte, säger folk om dig. Nej, jag har inte heller någon mörker eller någon ångest för grejer. Mm. Utan om man inte kan påverka, vilket är väldigt svårt med sånt som har hänt bakåt, då finns det ingen riktig anledning. Oh, jag skulle gjort så. Blev det inte så? Oj, nej. Utan då är det bättre att liksom se på vad man ska göra framåt. Och så möter du en regissör som är väldigt mycket perfektionist, va? Ja, verkligen. Det blev jag visste ju om det, men det var imponerande att se det på riktigt när det är sådär att
varje grej. Han har ju tänkt ut den här bilden eller filmen som massa små olika frimärken och hur de ska liksom sitta ihop allting. Det var någon gång jag kom så trodde jag att jag hade tänkt ut något smart. Jag sa, Thomas, skulle vi inte kunna göra lite så här, skulle väl vara häftigt. Och han bara, nej, för då då händer det med och, det andra. Och sen så faller allting, så jag, ja, nej, men då kan du ta de här bitarna. Så är du bra på att ta regi? Ja, men det skulle jag säga. Jag har ju regisserat en del själv och vet hur det är och vad man vill få ut och sådär. Men i det här fallet så var det också väldigt enkelt. Jag tror att jag är en, alltså en petigare regissör än vad Thomas är på personsidan. Utan man var ganska fri i sitt eget uttryck och hur man ville säga grejer och så. Och fick liksom, jag menar, att det respekterades att säga, men jag tror nog att det här blir roligast. Och det var inte så att liksom, ja, men säg det så här, eller om vi tar en till, det måste bli exakt på det här sättet. Ibland kunde det vara så här, men lite allvarligare, lite roligare för att liksom skulle sitta ihop. Men annars så var det ganska fritt. Men det var ju komplicerade scener när det är att något ska falla ner samtidigt som något annat ska vältas. Och då så förstår man att han behövde det där med små rutorna. Du, hur blev det så här att du tar livet rätt lättsamt? Det skulle jag ju vilja veta också. Har du en sån barndom eller har du det i dig på något sätt? Ja, men på något sätt så, nej, men jag har bara haft det vanligt och bra, liten svensk ort med högst normal, en lillebror, en mamma och pappa, villaområde och bara liksom sådär. Så att det var, jag har inte något sånt krångel som ligger då. Men jag kan inte dra mig till minnes heller. Alltså det, folk frågar ju ofta, men vad är det där som, vad är det där mörka? Ja, precis. Speciellt så när man ska göra sommarprat så vill man ju det ska fram liksom. Men jag går bet varje gång jag försöker hitta någonting. Och du har ju verkligen, alltså du har satsat på olika företag och sen har du förlorat på dåliga investeringar och sådär. Och du verkar bara, Ja, men de grejerna går ju också att göra om och göra annorlunda om man vill. Liksom. Och pengar, det hade ju varit roligt att ha haft de där förlorade pengarna. Mm. Men det kommer nya pengar. På något magiskt sätt. Det här är väl något helt nytt för dig, var det inte det? Ja. Barnbok som du är aktuell med också. Det här är ju boken som inte vill helt enkelt bli läst. Mm. Den är jätterolig. Tack. Och hur kom du på idén? För det här är en krånglig bok för en förälder som ska läsa den. Ja, men jag får ofta mina idéer som liksom en rubrik eller någonting. Och sen så är det rätt klart och så handlar det om att göra den. Liksom. Mm. Och det här var en sån, jag höll på att skriva på en annan bok. För jag trodde nog att jag vid det här laget skulle ha skrivit en bok. Så på något sätt för att göra mig själv rättvisa. Så jag måste skriva en bok. Och då skrev jag på en ungdomsroman som var ganska lång. Och sen så blev det krångligt och trassligt. Och jag liksom fick lägga det åt sidan och tyckte att det var lite tråkigt. Men sen så helt plötsligt så ofta är det att jag vaknar och så säger det pling liksom. Mm. För det då utgår väl från att man måste väcka läslust. Du har ju två barn själv. Ja, men precis. Mm. Så att det är det som är att den håller på och krånglar. Så att jag fick liksom titeln. Ja, men en bok som inte vill bli läst och då sprunget ur det här. Hur kan man liksom göra en mysig gemenskap i den här lässtunden som är liksom så himla viktig för att lämna vidare läsande och skrivande till sina barn. Och då så börjar jag tänka på så här, men vad händer om en bok vill krångla och liksom kan du ta något exempel när du läser boken? Ja, men till exempel då så är den berättar då att det handlar om några som ska läsa en bok. Så till exempel så blir den till en ratt och då måste föräldern liksom hålla på tramsa, ja, och tuta på tutan och så står det då att barnet liksom skrattar åt föräldern som är lite töntig. Och någon gång så har en krokodil ätit upp alla R som förvandlats till U. Så då när man läser så blir det var och inte roligt, tyckte den vuxna. Mm. Och sådär. Och boken, orden börjar byta plats och så. Eller det kommer, här står det. Men då börjar det komma nya ord i boken. Ord som ingen någonsin hört flör ut. Det blev plötsligt väldigt klöt att fjäsa boken. Det var bland annat en badur som frallade pojs. Pojs? Ja, pojs. Aldrig hade den vuxna blivit tvungen att läsa en bok som var helt ordmöjlig. Mm. Och då är det att det liksom kommer nya ord. Du måste ju ha testläst den här på dina barn. Hur gamla är de?
Ja, men jag har en dotter, hon är 8 nu, och en som bara är 1,5. Så den här hamnar lite mitt emellan, kan man säga. Men jag, eftersom jag höll på lite tag med den, så min äldsta dotter fick jag ju testa på. Men då hade jag den i datorn, så då var det liksom så här, jag fick hålla på och ha den lite så här för att det skulle... För det, nu försöker boken stänga sig, och så måste man hålla emot. Då fick jag göra med datorn och så där. Men hon, jag testade vad hon tyckte var roligast och så där. Men för det är ju så att det finns ju en diskussion om hur otroligt viktigt det här är. Den här stunden att läsa högt för sina barn. Ja, jag önskar att jag hade de siffrorna i huvudet. Men det är väldigt bevisat att så här, barn som blir lästa för varje dag eller varje kväll har ett så otroligt mycket större ordförråd. Som är liksom... Som följer med hela livet. Ja, som man har sen. Och det är ju svårt att man rabblar upp alla de orden när man ser, men att de kan 40 000 ord mer eller vad det är. Då blir det så här, vad är det ens för ord? Men så är det tydligen. Ja, och det spelar ingen roll. Det gäller att utveckla den här delen i hjärnan. För nu är det ju paddor och annat som tar fokus istället. Ja, och den här finns inte som ljudbok föräldrar. Och inte som e-bok, utan den bygger på det här att man måste vara två tillsammans eller fler som läser. Du är inte en sån där som somnar när du läser. Det har väl hänt, skulle jag säga. Men ofta att man säger någonting också som är inte hallå, makes sense. Hallå mamma, ja. nu läste du fel. Ja, man har sagt något som är i sin drömvärld. Så blir man så. Ja. Du, det här är ju så med dig att du har liksom, jag vet inte om du är en late bloomer, men du liksom visar på att det går att välja om hela tiden. Ja. Och nu är det ju såna tider att om man inte blir sjuk, ska jag säga, utan man är tvungen att sakta ner, så finns det ju möjligheter att reflektera. Och du hade ju en sån period när du var pappaledig, vet jag. Ja, det passade ganska bra. Jag hade svårt att ta det där steget, men jag tror att jag hela tiden har trott och velat och kanske också vetat att det är det här som jag gör nu, det var det jag skulle hålla på med. Mm. Och sen hamnade jag ett litet sidspår efter gymnasiet och började med reklam och hemsidor och internet och sådär. Och det var så svårt att liksom komma ur det när vi hade massa anställda och massa kunder som förväntade sig att man fortsatte. Hur många anställda hade du? Det var ganska många. Ja, vi var uppe och vi hade 100 anställda ett tag. Så att, och då är det svårt att bara säga så här, hej då till det man har startat och jobbat med varje dag. Men då så tack och lov så fick jag barn och då bestämde mig för att vara pappaledig i ett år. Vi hade hållit på med det så länge. Hade du inte kommit ur riktigt annars? Nej, men jag tror, alltså, det är nog, tror jag, som i ett förhållande att behöva liksom så där säga att vet du vad, jag tror inte det här funkar inte riktigt länge. Det hade ju gått, men jag... Och det var inte så att det gick dåligt, utan var snarare att du inte var motiverad. Nej, det, precis. Det gick ju jättebra. Men när man håller på med samma sak, och det var liksom, jag höll på över 15 år. Utmaningarna börjar likna varandra allt mer. Och man gör också någon annan, man ska hjälpa någon annan att sälja byxor eller liksom tuggummi eller sprit eller vad det är. Och man känner inte någonting, eller man känner någonting på det själv, men det är inte för ens egen skull riktigt. Då kände jag att det blev lite... Vad är kvar då? Nu gör du karriär som skådespelare. Det kan man ju hålla på med ett tag i sig. Ja, men jag är ju supernöjd om det bara blir... Om det bara blir jämställdhet. Ja, det räcker. Men stå upp har du ju... Ja, jag skulle egentligen varit ute på stand-up-turnén nu. Men som har blivit framflyttad till nästa år. Så jag hoppas, för det här är något som jag har skjutit framför mig ganska länge. Jag har varit så nervös för att stå där själv och trott att ingen skulle komma, men det verkar som det kommer. Du har ju stått inför den största publik man kan ha nästan, Melodifestivalen. Ja. Hur var det? Ja, men det har... Var det nervöst? Nej, det är så märkligt, för jag har slutat med nervös. Det har bara gått över. I början, alltså, jag har haft scenskräck. Äkta scenskräck. Jag hade inte kommit hit så som jag var då. Liksom. Det fanns en liten blott i alla fall i det här. Men det har bara av att liksom ha gjort det så pass mycket så är det borta. Ibland är jag orolig när man ska gå upp och säga, men gud, jag känner ingenting. Det känns inte spännande. Och att man ska vara för avslappnad i det. För det blir bra med lite nervositet. Men det brukar lösa sig ändå. Vad är hemligheten med att bli en bra stå-upp, stand-up? Är det att våga driva med sig själv? Ja, men det måste man nog kunna göra. Med sig själv. Och sen gäller det att hitta vad andra tycker är roligt. Och liksom vad de kan känna igen sig i också. Det kan inte vara för... apart, och man kan inte beskriva, om jag pratar om så här, men ni vet hur det är när man är, alla tittar på en på tunnelbanan, så de, nej, det vet vi inte. Det vet vi knappt jag heller i och för sig. Men så att folk känner nog igen det nu.
Ja, men det har det. Men alla sitter med sina mobiler på tåget. Det går faktiskt rätt bra. Ingen tittar på någon annan. Nej. Men, men hitta det och sen var trygg på scenen och trygg i sig själv. För att så fort det blir en litet skav och man märker att det blir liksom någon konstig stämning, då märker publiken det och har en tendens att liksom sätta tänderna i. Ja, att det blir lite, att då blir det bara. Vad gör man om man märker att det funkar inte? Ja, men det, man kan ju, det finns några olika grejer. Man kan också säga tack för mig och gå och av. Gå ut och gå av. Om det är flera som uppträder på en kväll så liksom, så tack för mig, och så märker man så här, jag kommer inte kunna vända det här liksom. Eller så får man bara köra på. Ja, ja. Om det är så att man känner så här, men nu, jag tappade dem någonstans. Mm-hmm. Jag har inte tiden att. Vad är det för känsla då? Är det misslyckande, känner man så? Ja, men man måste också komma ihåg då att det var, så var det nu, så kommer det inte vara imorgon. Men det är ju en fantastisk egenskap du har, att du bara flyttar fram fokus. Ja. Nej, men om man är kvar för länge i det där, då går man ju inte upp igen. Alltså det, om man har gjort en sån grej och det har gått dåligt, det fick jag som tips när jag började. Mm. Boka in många gig på en gång, för när du har gjort det första så kommer du aldrig mer vilja göra det igen. Det är som att köra i diket, då måste man upp direkt. Men timing tänker jag på. Mm. För det, man kan ju säga saker, ett skämt. En del skrattar man ju direkt när de gör det, och så förstår man inte, vad är det som gör att det blir så roligt när den här personen säger? Ja, men det tror jag är den där grejen som är svår att lära sig eller liksom studera till eller träna till. Man tror säkert att man kan bli jättemycket bättre på det, men det är nog någonting som man har. Och jag tror att jag har lite sådär det man brukar kalla för funny bones, att det är i, det sitter inprogrammerat hur länge man väntar och så säger man det. Men upptäckte du det tidigt i skolan eller när du var liten eller? Ja, men det skulle jag nog säga, jag använder det till min fördel, att så här, om man inte kan saker så försökte jag vara rolig. Om folk försöker liksom reta en så försökte jag vara rolig. Om folk försökte spöa en så försökte jag vara rolig. Och det funkade alltid? Inte alltid gör det ju det, men nej, men de spöade bra, liksom. Dig ändå, eller? Nej, jag tänkte att jag fick liksom spö, men jag var inte coola gänget i skolan i alla fall. Och då hjälpte det inte alltid med att vara rolig? Nej, men man försöker ju också hitta, liksom, ja, men vad tycker de är roligt, hur kan jag liksom... För du, så gjorde du, det var din strategi lite grann. Ja, det skulle jag nog säga. Ja. Och så försöker man komma, ja, men han är rolig, han är lugn. Liksom. Och när du var företagsledare då? Också roligt. Det är en balansgång. Man måste verkligen vara allvarlig. Nej, men man ska ha roligt på jobbet, annars är det ingen vits. Och man får göra det så himla roligt som man bara kan. Mm. Och har man inte roligt på jobbet så är det något som är fel. Och sen måste man kunna vara chef och allvarlig och ta sådana där beslut också. Ja, men det kan man. Jag brukar man alltid, när vi blir tillräckligt stora så då tar jag någon annan som då får liksom vara chef. Det är chef. En feghet, ska jag säga. Snarare än att vara rolig. Kanske, ja. Men döljer du någonting när du är rolig, tror du? Du ser att jag håller på att fiska lite. Nej, det skulle jag inte säga. Det är din strategi. Ja. Och du har kul, verkar så. Ja, jätteroligt. Hela tiden. Ja. Ja, och det har man också när man läser den här boken faktiskt. Den rekommenderar jag. Jag önskar jag haft den när jag hade småbarn. Men läs den för de stora barnen. Ja, jag ska göra det. Ja. Prova faktiskt. Mm. Tack för att du kom. Det var så lite så. Och nu Jönssonligan. Du får säga datumet när den går upp. 25 december, annandagen. Ja, stora den klassiska premiärdagen. Ja, det blir kul. Tack.